Hej allihopa, välkomna tillbaka. Hej. Jag fortsätter med guiden i Blood Magic. Jag har klart det sista här. Bjarke fortsätter med seedsen från Witchery. Jag ska levela upp dem. Levela upp dem till 10-10-10 allihopa. Yes. Allihopa! Vad står det här nu? Guide Blood Magic. Jag ska... Den gjorde vi... Ja. T2 altare. 16 slate. Stomach Blood Runes. Blablabla. Jag gjorde några innan. 10. Så. Nu ser vi bara det. Där och där. Där. Två tills. Påverkar till två. Upp. Vad går det sen till att göra dem då? Waystone ifrån Witchery. En flint i en mana pool. Hur många fick jag? Jag behöver 8, det är 2 flint bara. Ah, det var ju billigt och bra. Det var inte så farligt. 1, 2. Vi behöver även ta tag i kokabben. Ja, vi måste få ut oljan. Ja, jag gick där med ett par flaskor innan bara. Ja. Det låter som att du hade hell of a time. Nej, jag smält upp en stack med glas och gjorde flaskor och det bara slängde in i kokabben. Shards. 8 shards. Vad har vi mest av? Terra. 8. 8 där. 8 sådana. Vi ska ha en sån. Smoothstone. Har vi någon sån? Ja, en hel barrel. Ja. Lite att ta i, men... Oh, shit. Nej, jag har inte mycket. Jag har bara 700 stycken. Då vet vi vad dagens avsnitt går ut på. Vi måste smälta sten. Sex eller... Aj! Behöver du mer blod? Ja, tack. Varför inte? Jag kanske borde äta också. Det kanske du borde göra. Sen kan jag Vad tur att alla recept är jättebilliga. Verkligen.
Vad bra att du fick det där till att låta inte så sarkastiskt. Mm. Ja, det var det jag siktade på. Mm. Great success! Ja, nu är den uppgraderad i alla fall. Den är fortfarande dålig, men i alla fall uppgraderad lite. Prövar jag en sån. Nu testar jag en sån. Sen säger jag den A few brewing stands. Mm-hmm. Jaha. Varför vill du ha? Och vad innebär det? A few. Nu översätter jag till ett par. Det är två. Eller? Det är väl a pair. Nej, det är ett päron. Ah, okej. Okay. Bra. Vi har bara en blazehold ändå, så det får... vi håller oss till en. Ja, okej. Okay. A pair betyder en. A pair, det betyder en. Thaumium ingot. Mm. Jag har kanske inte ens låst upp Thaumium. Jo, det måste jag ha gjort. Nej, det har jag förmodligen inte. Klart jag inte har. Vi lägger det åt sidan så länge. Mm. Så a few betyder nu plötsligt noll, ja, eller vadå? Ja, det stämmer. Ja. Nej, a few, det var brewing stands. Det har jag igen. Okej. Okay. Mm. Tänkte jag skulle försöka vara lite effektiv och uppgradera blodaltrat pyttelite direkt. Mm. Det blir jag inte av. Har du varit i Turkiet? Nej. Har du varit i Grekland? Nej. Okej. Okay. Jag är ingen sån här utomlandsresare. Hur många utomlandsställen har du varit på? Tyskland, Frankrike. Danmark räknas inte. Nej. Norge. Norge räknas faktiskt. Spanien, inte Danmark. Portugal. Nej, inte Spanien, Portugal har varit. Det låter ändå som att det är ganska så, ja, resande. Ja. Man har varit där. Ja, kanske. Ja, men då är jag kanske en resa. Östeuropa. Det var ju... Ja, ett av länderna. Jag minns inte vilket, jag var så liten. Mm. Vi bilade ner genom Österrike och sånt. Ja. Så körde vi genom Österrike och så. Så, nu lägger vi blad med på sidan så länge. Nästa steg. Witcher Altar. Till 2800. Går vi tillbaka till då? Mm. Där är ju jag. Ja, vad... Vilken tur. Ska vi se här. Exile of the Hornwand och Breath of the Goddess. 3, 2, 3. Oj, är det drag race i ditt vardagsrum? Ja, jag
Kanske. Det beror på vem som frågar. Är det det snuten så är det ingen. Nej, precis. Har du någon gång hört ordet böjlingen för polis? Böjlingen? Ja. Nej, vad är det? Det är polis, säger sig självt ju. Nej, det säger inte sig självt. What? Var får du böjlingen ifrån? Var... Ja, det är sånt som de salta grabbarna säger när de snackar om polisen. De salta grabbarna? Ja. Känner du inte dem? Nej, jag är tyvärr inte bekant med de salta grabbarna. Nej. Varför låter det bara snuskigt i mitt huvud? Du är sån. Helt enkelt. De är så salta goa. Ja, salta boysen. Så kör vi pum, pum, pum. Det är lite natt nu. Lite natt nu. Jag går och lägger mig i kistan här. Ja, gör det. Nej, jag brinner istället. Du gick på en sån blomma, va? Ja, nej, nu brinner jag inte längre. Nej. Så stänger jag sovsäcken. Ja, det lär jag bra. Så jag får tjäna på de fejsarna sen. Japp. 4, 6. Witcher i altare. Det är behövligt. Skinny. Skinny man. Skinny man. Kan du utveckla det något? Det var en enderman. En skinny guy. Jaha. En starving Marvin. Ja. Du kollar alltså inte på South Park? Nej. Nej, okej. Okay. Inte så pass mycket så jag... Starving Marvin var en sån karaktär som... Jag för mig att han var med i reklamer för svälta barnen i Afrika. Svälta barnen i Afrika heter kanske inte det programmet. Svälta dem! De har för mycket mat. Så kom han som utbytesstudent till, okay, till dem. Då heter han Marvin, men så kallar de han för Starvin Marvin. Starvin, okej. Okay. Rädda barnen. Vad är de så rädda för? Mm. 1280, det är en bra start. Han är bra. Han är bra. Har vi... Vi börjar med en sån. Ett skeleton head, fan alltså. Jag minns ju inte sånt här. Witchcraft, Soccer Magic, Bruce Infusion, Herbology, Book of Fire, Symbology, Conjuration, Fetishes. En bok om fetish. I Witchery. Vad är det för information du behöver? Om hur man uppgraderar ett Witchery-altare. Jag vet, det är olika kategorier om vad man behöver. Upgrading an altar. Certain objects or foci placed onto altar will boost the focus
capabilities of an altar. Either improving the amount of magic it can focus, blah, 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 blah. Är det för att få upp typ base power och... Jag vill få upp Ja. Research rate. Ja, det bästa i varje kategori, vad är det? Witherskull, så får du 2 base power. Det har vi inte. Vad är nästa? Skull Chalice, eller Filled Chalice, eller Chalice. Chalice kan jag göra. Torch, så får du base research. Research. Bäh, recharge rate. Mm. Fuck, jag hade, alltså, jag hade behövt göra de här böckerna istället. Jag tror det står då. Ja, okej, okay, jag försöker göra böckerna istället. Symboler, vilken kan det vara? En ent twig hade jag behövt. Mm. Jag tror det är en böcker. Då behöver jag döda fler träd. Du får det till att låta väldigt våldsamt när du säger att du ska döda fler träd. Har du sett enterna från Witcher? Nej. Nej, okej. Okay. Kommer du snart få göra det. Varje gång man hugger ner ett Witcher-träd så är det en chans att det spanar en ent i närheten. Okej. Okay. Det låter random. Det är lite random. Och det sker oftare desto fler träd man hugger ner på kort tid, tror jag. Okej. Okay. Jag ska bara försöka hugga ner en massa Witcher-träd här så ska vi se om vi kan få fram det. Jag hör det med på... Där kommer det! Där har jag en. Någonstans. Där! Där. Borta! Wow! Där! Han har 200 HP också. Det är tört han är. Han är lika lätt att kajta som en ender man. Kutaraj. Ja, kutaraj. Han har aggro på mig. Bort med honom. Nice. Roll it. När man hugger ner träden så har man ett litet någon sorts någon som slår på ett piano. Ja. Och så här, doing. Då vet du att det är en ent spanad. Ja. Nu behöver jag en massa wood. Är det så att du får en massa wood? Du får helst inte använda Witcher-woodet som jag hugger ner. Nej. Jag tar sprouset, kan jag ta? Ja, det kan du ha. Det är inga problem. Ska vi se. Så ingenting från Witchery. Witchery, Witchery. Mm. Nu tror jag att jag ska göra en sån bok. Fjärde och en inksäk. För då har vi bara en. På tal om det, kanske ska jag mata... Den här satans jävla hönor. Ja, jag har varit inne och terroriserat dem. Det har du gjort, ja. Okej, jag behöver kanske inte mata dem. Men de behöver nog terapi. Jag såg också att du har lagt in dubbla dörrar. Ja, jag blev så trött på att de smet varje gång. Ja, jag säger ingenting om det faktiskt. Så, en feather och en ink där. Kan det vara denna boken nu? Det var det definitivt inte. Det var fel bok. Collecting films. Distilling. Distilling kan det vara. Nu glömde jag flera.
Se, en Breath of the Goddess. Belladonna flower har vi där. Och sen en mer ink. Fler färger. Jättebra. Battery. Distilling. Vi har en altar. Felbok. Collecting fumes. Det kan inte vara den. Sockle med rosen fumes. Collecting fumes. Om vi har alla böckerna, då blir jag bra. Do all the books. Ja, jag vet ju inte vilken jag ska ha, så jag får göra allihopa tills jag hittar rätt. Eller bara ta rätt direkt. Ja, det skulle jag också kunna göra. Problemet är att jag är dålig. Men det står liksom inte hur jag får den. Nej. I så fall kan det ju vara Mutandis. Varför brinner den inte under min kamera? Vet ej. Nu prövar jag lava. Nu snurrar lite där. Vet du hur Mutandis funkar? Nej, okej. Okay. Ska vi se. Om det börjar koka. Kanske behöver tända för på det. Det funkar kanske inte med lava. Det funkar ju inte med lava. Nej. Jag hämtar för lite stil. Så. Jag ska visa. Jag ska bara hutta ut lavan här. Så. Det bubblar inte än. Det bubblar inte. Det kanske inte behöver bubbla. Det behöver inte bubbla. Så. Okej, okay, okej. Okay. Här. Manrik rot. Exhale of the Horned One och ägg. Ägget måste i sist. En, okay. Två, tre spannar vatten. Och så droppar du igenom varje. Och så väntar du. Så, nu fick du Mutandis. Mm. Ja, 60. Mutandis används på växter för att göra om det till en annan växt.
Så hon använder Mutanis på typ en gräsgrej här. Aha. Och så fortsätter du göra det tills du får fram det du vill ha. Okej. Okay. Och vad som helst från gräs. Nu hör inte jag dig alls, Bjarki. Kan jag få ut vad som helst från gräs? Ja, tror det. Fortsätt använda blilpenningen. Aldan. Sånt träd fick jag. Ja, sånt har jag. Det gör jag. Dark oak, det har vi inte. Det kan vi behålla. Nu sätter vi här borta. Det kan hända att du behöver använda den på... Och det var sån här träd. Det kan hända att du behöver använda den på speciella växter. Typ som på sugarcane eller kaktusar eller något sånt. Ja, nu hör inte jag dig igen. För 5 år. Vi tar en titt på det. Jungle, det har vi inte heller. Det sätter vi här bort någonstans. Ja. Är det ett doable för dig att fixa fram det som finns i den boken? Du får nog skriva i chatten, Bjarke, för jag hör inte dig. Jag tar på det. Ja, jättebra. När eller vad eller hur det används är jag osäker på. Men någon gång kommer det att användas. Så kan vi få upp den medan du ändå har sugit uppe att göra seeds. Så hade det varit en fördel. Det är bra, Mjölken. Det är bra. Jag trodde ingenting annat. Failar inte en sekund. Jag får sånt för fan i boken. Kolla där. Of Purity in Hawthorn. Vad är det här? Rowan. Alder. Saknar ett. Hawthorn. Oh, nice! Nice! Det var det jag saknade. Då sätter vi den här borta med lite fertilizer på. Ja. Jag har två, nice. Som är slut. Se om vi kan göra mer än vi hade med liggande. Ja, hur mycket som helst. Ja, bra. Oh, fuck. Ent, Bjarke, ent. Där här. Ja, i den nedre med dig. Jag fick inte tro att han är korkad. Han har aggro på mig. Fan nice. Tack så mycket. Hörs jag nu? Du hörs du, ja. Är det så att man kan
när man har varvat och fått samma ingrediens en gång till så får man inga fler. Jo, det är totalt random när du använder den på saker. Jag fick ju fram den här Spanish Moss också innan. Ja, den fick jag också. Ja. Vissa grejer behöver du använda shears till för att plocka. Så jag kastar min shear på dig. Birch, har du det? Birch är väl standard vaniljaträd. Det kan vi nu strunta i. Mer ink. Ja, vi tar igen så länge. Vad var det för ljud? Det kan ha varit vår mikro. Okej. Om du hör ett vanligt pling-ljud. Ja. Jag ska säga Dark Oak fick vi alldeles nyss, va? Ja. En säpling. Jag gick iväg och planterade den. Vill du ha en till eller ska jag bläddra vidare? Nej, bläddra vidare. Jag hittar jävla inte rätt bok. Okej. Vi får nästan be oss ut på ett äventyr och leta. Har du kollat i den byn som vi var i början? Var det ett witchery? Jag har ju snart gjort alla böcker som finns med i witchery-moden. Mm. Och det kan ju hända att det inte står med. Vad händer om man lägger i ägget nummer 2? Vet inte. Du gjorde alltså det? Ja. Då får vi snart reda på vad som händer. Det blir spännande. Ska jag hålla mig på avstånd eller? Nej, jag fick Mutandis. Du fick den då? Ja, jag kanske var tillräckligt snabb med att kasta i den här flaskan innan ägget. Ja, det kan också vara rent bullshit det jag har läst. Mm. Står det på internet så är det sant. Ja, jag gör det. Oj. Kan jag stänga till den byggen eller? Page 3 av 3. Nej, det var inte det. Det var det inte. Om jag går och gör detta i Nether, gör det någon skillnad? Det vet jag inte. Eller en annan biom. Nej, jag fick ju Nej, en annan biom ska ni inte ha någon betydelse. Och du! Mm. Vi ska kunna få fram vanlig kaktus på detta viset. Okej. Okay. Vår sugar kan ni plantera på sand, va? Ja. Ska jag prova... Ja, testa på en sån. Om vi tar så får vi fram en kaktus och då slipper vi springa och leta efter en satans jävla desertbion. Ja.
Jag kan inte klicka ut det på sugarcane. Det funkar inte. Nej. Ja, även om den är en hög. Ja. Okej. Okay. Jag tänkte inte ens på att prova 2 eller 3 höga. Nej. Poppy seed och sugarcane seed crossbreedas till cactus. Okej, okay, ja, ja. Ja, men då så. 1, 2, 3, 4, 5. Och du har en sjätte bok på där, ja. Där är inga fler böcker. Book of Biomes lär det ju inte vara. Circle Magic Lantern. Glintweed. Oh, det har vi inte. Det behöver jag. Oj, jag fick en till. De fungerar som facklor med. Ja. Allt är bara 12-83. Ja, jag får nu kolla upp det här med vad jag ska sätta på allt. För jag hittar jävla inget mer. Witches Bruce. Nej. Biome Beach. Book of Biomes. Nej, jag tror vi bryter där. Mm. Så får jag kolla upp vad jag behöver sätta på allt rätt. Jag ska ner i nedan och kolla läget. Alla. Ja. Vi gör så, vi bryter där. Så syns vi nästa gång.